nu såg ni att det ska bli musik. Musik, dansbandsmusik. Varför inte en sån här tidig stund på morgonen? Kan väl vara helt fel. Candela, som motsvarar ungefär ljusstyrkan av ett stearinljus, kommer den 20 november med sitt nya album. Lite hybris har de fått, säger en gammal Beatles-fan. Det här är deras vita album. Här är en av låtarna, Malmö, Köpenhamn. Jag bär på ett minne, känslor från igår. Fast tiden gått och allt förändrats, så är lågan ännu klar. Du ler mot mig så vackert, på fotot jag har kvar. Vi står på Akterö och båten mellan Malmö och Köpenhamn. Jag söker skydd för sundets vindar i din famn. Och solen glittrar blankt på vågorna, du viskar tyst ditt namn. En dag på båten mellan Malmö och Köpenhamn. En kyss från dig och världen blir skön på en sekund. Sen lovar du mig trohet någonstans på Öresund. Jag ser på bilden av min lycka, så blek av tidens tand. Du ler mot mig så vackert, på fotot i min hand. Vi står på Akterö på båten mellan Malmö och Köpenhamn. Jag söker skydd för sundets vindar i din famn. Och solen glittrar blank på vågorna, du viskar tyst. En dag på båten mellan Malmö och Köpenhamn. Vi står på Akterö på båten mellan Malmö och Köpenhamn. Jag söker skydd för sundets vindar i din famn. Och solen glittrar blankt på vågorna, du viskar tyst mitt namn. En dag på båten mellan Malmö och Köpenhamn. En dag på båten mellan Malmö och Köpenhamn. Malmö, Köpenhamn med Candela. Billy Hale på bas, gitarr P.O. Lindholm, keyboard John Ebbesson, trummor Andy Johansson och så Jenny Ölund. Välkommen hit till soffan. Tackar. Du har suttit här förut. Ja. Ja, och då har vi pratat, då var det mycket genombrott och vi pratade om uppmärksamheten kring dig, men den har blivit ännu större. Det har väl... Jo, det har väl hänt en del. För du försöker hela tiden betona Candela, bandet, och mycket av uppmärksamheten har istället varit riktat mot din person. Mm. Jo, vi räknade väl i sig med att jag som sångare i bandet då får lite mer uppmärksamhet än övriga medlemmar i bandet. Men samtidigt så vill vi inte att det ska vara för mycket jag och... Men du har ju medverkat lite grann till dig själv, för du har varit plåtad på alla möjliga sätt och utnämnd till Sveriges sexigaste och så. Ja, fast det var ingenting som jag kunde styra. Nej, men jag menar, ni har ju medvetet profilerat dig på det här sättet. Jo, det har vi gjort. Alltså, det var, som jag sa då, att vi hade väl
räknat med på sätt och vis att det skulle bli så. För så är det ju nästan för alla band. Mm. Den som hörs är Billy, den som syns är Jenny. Vad sa du? Den som hörs är Billy, den som syns är Jenny. Är det så? Ja, kanske det. men är det så att det är viktigt för att konkurrensen är hård? Att man hittar någonting som verkligen profilerar? Ja, jag tror nog att det är bra att ha en person och hänga upp det lite grann på. Mm. Om man inte gör som Arvingarna till exempel, där de är mer en killgrupp. Mm. Men du, varför löper inte linan ut då? Varför värjer du dig så intensivt mot att det, jag menar, Candela med Jenny Höllund? Ja, jag skulle inte klarat mig utan bandet. Alltså vi är ju... Det är ett dansband. Mm. Vi kör till dansmusik och vi är ute 4 timmar på en spelning. Och jag kan ju knappast stå där själv och sjunga a cappella, utan jag måste ju ha bandet. Och... ja, nej, men vi började tillsammans och då hette vi Candela och det liksom... Du, det här som du tidigare pratat om, att dina kompisar hade svårt att förstå varför du satsade på dansbandmusik. Har de vant sig med nu och lyssnat och gillar det? Jag vet inte om de gillar. Kanske de... Det är inte så att de går ut och dansar nu för tiden. De kommer när vi spelar på torget i Ängelholm eller något sånt. Men de i din ålder, möter du inte dem i publiken? Jo då. Det gör det också. Mm. Mm. Men det varierar ganska mycket från ställe till ställe, vad det brukar vara för medelålder. För jag tänkte om din ålder gör att du drar till dig också yngre publiken, kanske äldre dansband. Det tror jag nog i vissa fall, att det kan vara så. Mm. Du, först kom den blå, sen kom den julskiva och sen så kommer nu den vita, alltså den 20 november. Och så testas en ny singel till Svensktoppen idag. Ja. Ja, jag önskar mig. Ja. Hur viktigt är det att komma in där? Det är ju viktigt förstås att i marknadsföringssyfte att visa att nu har vi släppt en skiva och sen rent att man får en test på att det man gör är rätt. Mm. Att folk tycker om det, att vi inte är helt ute och seglar. Okej, tack Jenny. Tack killarna i Candela. Ni har själva en möjlighet att döma om Candela har satsat rätt. Jag önskar mig kommer ni att få höra senare under vår morgon. Tack. Det här är nyheterna den här morgonen.